Italia på nytt. Det var tre mål som behövdes. Här kommer trean. Bensoula. Och i halvtid var Algeriet faktiskt i nästa omgång. Men så släppte man i andra halvlek in två mål. Och i verkligheten så var chansen då försutten, även om den fanns teoretiskt. Men hade de 3-0 hållit sig så hade situationen i den avslutande matchen i gruppen varit helt annorlunda. Det hade aldrig blivit som det där blev. Nej, nu blev det ju väldigt tråkigt istället. De myglades ur turneringen i Algeriet och det grövsta eftersom Västtyskland och Österrike kunde spela på deras resultat. Och det gjorde de verkligen. Det bjöds på en fotbollsmatch mellan Västtyskland och Österrike som vi dessvärre inte glömmer i första taget. Förutsättningarna var alltså de att Österrike hade råd att förlora med exempelvis 1-0 och till och med 2-0. Ändå skulle både Västtyskland och Österrike gå vidare. Västtyska spelare in i straffområdet. Nu är bollen där också. Briegel. Ingen offside. Litvarski. Ruben. Och mål! Bollen från Briegel ut till Litvarski. Och på inlägget från den flinke vänsteruten slänger sig Horst Rubens fram och ger Västtyskland ledningen med 1-0. Och då har ju den här matchen efter 12 minuters spel fått en synnerligen intressant början. Det är ett spel i ingenmansland utan någon motivation från någon sida. Och folk tycker väl att de har betalat inträde för att det är fotboll. Och sett fram mot en VM-match i kanske 4 år. Och så får de denna delvis intetsägande, åtminstone på senare tid, match till del. Algeria, Algeria, Algeria! Hoppas ni kan uppfatta det där hemma. Självklart ska varje idrottsman och varje idrottslag ha möjligheter att utnyttja taktik och dispositioner i sitt tävlande. Men det här känns helt orätt och väldigt tveksamt. Visst var det väldigt tveksamt. Så där ska det ju inte få gå till, Ove Kindvall. Man borde inte kunna få spela på andras resultat. Nej, verkligen inte. Som du sa, så borde ju samtliga såna här matcher av avgörande karaktär spelas samtidigt. Det skulle lösa knuten. Men att se den här matchen, det är mer eller mindre en skandal. Och det är bara att stryka under på vad Ingvar Olsberg säger i det här inslaget. Spelarna borde besinna sig och verkligen tänka på publik och allting och bjuda till lite mer. Det var inte alls roligt att se. Det kan ju möjligen vara en tröst att både Österrike och tyskarna förlorade hemskt mycket fotbollsprestige. Och fortfarande tyskarna själva, om man träffar tysk idag som är fotbollsintresserad, skäms ju för den här matchen. Mm. I gemen. Med all rätt. Med all rätt, ja, vi hoppas inte upprepas verkligen. Det var mycket i VM som inte var vackert, särskilt i början. Det här med 40 olika domare från hela världen som bokstavligen talat och billigt talat inte talade samma språk. Och till rätt otroliga saker, det var ju inte bra. Dåliga domare eller ouppmärksamma, eller okunniga eller fega, vilket var det? Eller var de instruerade att låta spelet löpa så mycket som möjligt och avbryta så lite som möjligt? Spelare och publik och tv-tittare världen över var ganska undrande efter några dagars spel och domarskap. Ja, visserligen älskade vi Brasilien i detta VM, men i matchen mot Sovjet var det inte utan att vi tyckte synd om sovjetryssarna. Som där, när Sengelia görs ner innanför straffområdet. Visst skulle domherren ha visslat till där. Inte nog med det. I andra halvlek spelar Junior handboll i eget straffområde utan att den spanske domaren Lamo Castillo reagerar. Nej, då var det lättare för spanjorerna själva att få straffsparken. Alonso fält på gränsen till straffområdet och domaren blåser straff. Jag tyckte faktiskt det var utanför straffområdet. Vi ska se här om det går att avgöra. Jag tyckte det var utanför straffområdet. Ja, hela tacklingen och
körs utanför straffområdet, men han faller innanför. Och domaren faller för det och dömer straff. Det ska inte vara straff, men det är dömt. Domaren känner sig på något vis skyldig att ge Spanien någonting. Nu ska ni få se turneringens hetast uppvaktade domare, senior Barrancos från Bolivia, som dömer straff för Argentina här, och det är väl inte helt fel. Men spelarna i El Salvador anför jäv, och de gör det ordentligt. Domaren viftar energiskt, ungefär som man gör när man försöker bli av med en arg och envis geting. Men Barrancos har, som ni märker, ingen större framgång med det där viftandet. Till saken hör att El Salvador gått miste om minst två klara straffar tidigare i matchen. Det förklarar en del av deras ilska. Hörde ni visslingen? Det gjorde Kuwait spelare mot Frankrike. Signalen kom från publiken och inte från domaren, som kuwaiterna trodde. Chires gör 4-1 för Frankrike och domaren godkänner det först. Men kuwaiterna protesterar våldsamt och tar hjälp av sin boss på läktaren, som är Sheikh Fahd. Hans blick är mörk. Han ser ut som han tänker avbryta alla oljeleveranser till Europa för alla tider. I varje fall säger han att laget ska avbryta matchen om inte domaren Stupar från Sovjet tar tillbaka domslutet. Och Sidi gör Stupar så småningom. Plötsligt står det 3-1 bara igen. Men sen gör Frankrike ändå 4-1. Ett annat mål godkänt. Ja, det händer mycket konstiga saker i den här VM-turneringen när saken är klar. Men från denna mästerliga uppvisning i Sheikh ska vi gå över till fotbollsbilder igen. Och Ove Kindvall, vad var det egentligen som hade hänt på de här 4 åren, framförallt med fotboll? Ja, om vi går tillbaka till Argentina 78, så minns i varje fall jag det som något av långskottens VM, bland annat Holland som vi minns, och även andra nationer. Här i Spanien så minns jag framförallt de vackra frisparkarna. Det var enormt många vackra sådana. Ja, det kan vara på sin plats nu att titta till de där frisparkarna. Det finns en hel hög att ösa ur. Och de som vi har plockat fram, ja, det blir de här. 3 skottar runt en boll, och det är John Robertson som prickar in bollen i krysset mot Nya Zeeland. Van Hertum utan chans. Brasilien mot Skottland. Zico exekutor. Och han stoppar in bollen helt underbart i krysset också han. Det var väl meningen att Maradonas frispark mot Belgien skulle hamna i krysset också. Men han hade alltså ingen tur i den här VM-turneringen, Maradona. Argentina mot Italien den här gången, Maradona igen. Och i mål, Dino Zoff. Nej, han har som sagt ingen tur på sin sida, Maradona. I mål, Dino Zoff igen. Men nu hänger han inte med i svängarna. Passarella skjuter. När Zoff minst anade. Polen mot Italien. Polens man Kupcevic. Pang! Mera pang. Hintermeier mot Nordirland. Han skjuter så det sjunger i nätet.